Lars Ohly. Han är så jävla cool. Är du intresserad av politik och så? Ja. Ja, fast det är inte därför jag tycker om honom. Jag tycker bara att han är gullig. Så här, alla var men du vet vad han jobbar med? Jo. Men det är därför vi var så rädda när han skulle komma hit. Vi bara... Vi tror han var kommunist. Ja, vi bara, oh my god. Det hade varit jobbigt om han varit det. En kommunist. Men nu sitter ju två kommunister i din säng. Nej, men i USA så... Nej, men i USA så är vi väldigt så här... Socialism funkar inte i USA. Det går ju inte. Det är för mycket diversity. Det skulle aldrig funka. Så det måste finnas fattigdom, menar du? Nej, jag menar att socialism, det funkar ju i Sverige. Fast det är ju också 9 miljoner människor. Det är ju för att jättemånga har gjort uppoffringar för att det ska kunna fungera. Det är ju många människor som skulle kunna döma vår familj. Varför förtjänar vi allt det här? Och då måste man ju också säga så här, men pappa har ju... work his ass off. Jo, men så han förtjänar att ha det här livet, fast samtidigt... Fast om alla är lite mer medmänskliga och öppnar upp sitt hjärta... Men för... Fast det är ju inte så. Det måste vara helt... Vi måste bygga om from scratch. Det går inte. Jo, fast du kan göra det bättre i din vardag genom att bara självklart. Vara en solidarisk människa. Men jag menar politiskt, våran system... Nu ska vi komma och förklara till Parneviks barnen hur riktiga världen funkar. Vi bara, lol, okej, vi vet. Typ. Nej, men jag tyckte bara att det var roligt... jag tyckte bara att det var roligt att de skulle säga typ så här... Nej, men ni vet väl att ni... har ett så här skitbra liv. Ni vet väl att ni är väldigt privileged. Det fattar. Och vi fattar det, men ni är också det. Så här. Jag känner mig mycket mer tryggare i USA. Att jag har den government som jag har. Att vi har militären som vi har. Än Sverige som kan inte göra någonting. Jag tror hon menar mer att du förstår ju att ett land som du bor i som har bombat i andra länder i hur många år som helst. När som helst kan bli bombade tillbaka. Nej, det är klart vi kan, men jag vet att... Men om du vill leva ett land som inte har kriget, då finns det inte samma hembehov som vi har i Sverige. Det är alltid coolt när man bryr sig om politik och världen och så. Jag tycker bara att en grej som de kan jobba på är att vara öppna till olika åsikter. För att annars kommer det aldrig funka. Alltså, de kommer aldrig få deras poäng across om de inte kan funka med olika människor. Jag tycker det är så fett. Att ni pratar om politik, det är ovanligt här i USA. Alltså vi pratar om det för mycket. Det är så bra. När man har den där bilden att man har så här DJs, så här blonda DJs från Sverige, då kanske man inte tror att de är väldigt så här politiska. Men de är skitcoola. De är ju fett smarta. Och de har ju alla förutsättningar i världen. Det känns som att alla här i USA är typ hjärntvättade annars. Så jag var imponerad av dem. Det är väldigt lätt att gå in i en hård diskussion och döma ut varandra. För att, som hon försökte säga också, att hon hade svårt att förklara vad hon menade. Typ, för att det också är en skillnad på språk och liksom allt möjligt. Men vi tycker de är jättefina. Mm.